Jag kommer från en by på svenska, gärna inte norska, men en liten ort med 90 invånare som heter Kolaboda. Och min hemmaklubb är Nysätra IF. Jag är keeper som är god i fältet. Och rätt god med benen. Det är väl som vanligt att nå så högt som möjligt, komma så långt som möjligt i karriären. Geografi, historia är väl något som jag är intresserad över. Glada människor. Hiphop R&B, blandat med John Mayer. Det var nog i fjol när vi vann mot Fredrikstad på hemmabana. Det var en grym känsla efter första omgången när vi ledde med 4-0. 4-1. För mig har det alltid varit nummer 21, Peter Forsberg. Jag är stort hockeyfan. Och stort fan av honom. Den är svår. Den är väldigt svår alltså. Jag vet inte. På ett varmt ställe, gärna med någon sandstrand. Gillar sol och bad.